Alltså förlåt. Vad försöker du ens göra? Snurrar en typ. Alltså förlåt. Ska jag hämta is eller något? Nej, det är nog lugnt. Jag ska bara... Ja, den handlar bara på tån. Det är nog inte så farligt. Tåndagen är kvar i alla fall. Alltså, du går med för det. Men sluta, då kommer jag gömma mig till dig i skolan. Ja, det vill jag inte att du ska göra. Inte? Nej, alltså. Det är tvärtom, liksom. Ja, liksom. När vi inte pratar eller ens ses i skolan, så... Ja, men du vet, det blir bara väldigt... Jag trodde du tyckte jag var konstig. Konstig? Du var så rolig. Tack för det. Ja, det var kul. Förlåt för det där. Ja, det är lugnt. Touch on nights when I'm hollow.